Fuck hörni, gasjäveln för fan, gasen är ju här, vi måste löpa. Fuck, håll, hitåt. Grön. Jag kommer dö direkt. Jag hann inte ens in. Jocke markade ett vapen med mig landade på, så dog jag gasen. Riktig kompis. Ja. Hur fan alltså. Han får då. Ja, han gick där bakom. Där är en till. Där nere. Han är död. Det kom fler folk. Det kom fler folk. Inte bara det. Det kom annan team där. Downa. Inne på mig. Ja då. Måste snart plates av honom. Ja, det kom några fler. Ser ingen där kryper här. Ja, vi tar upp kasten. Ja. Nej. Han kom nu in hit. Där är han. Två stycken. Åh oh, jävlar. Shit. Det är två kvar. Två kvar. Åh, jag fick dem. Fuck. Jag måste ladda om. På mig. Han springer här. Han kom gasen. Fuck. Jag måste plate. Gick in en till där. En downad. Jag slår dem. En till på mig. Fuck. Ändå bra market. Måste plate. Skill points för. Snyggt. Jag poppar ju i vi. Ja, folk är framåt. Bra. Det är inte många kvar. Tre kvar. Det är ovanför. Men... jag ska nog... De är på taket. Jag har tagit två stycken, tror jag. Ta en. Snyggt! Bor han, eller vad? Han är på taket, tror jag. Nej. Kom nu. Ta. Det är vinst. Kom igen. Inte någon kvar. Fan. Jo. Yes! Så snyggt! Snyggt det här, Arvid. Fan. Grymt. Yes! Snyggt. Jävligt bra spelat, boys, igen. 1-2, 3-1. Helvete så bra, vad fan. Vadå för låda? Jag gör sådär, jag så att ni kan plocka på. Han downar. Jag tog han. Måste vara fler folk. No, jag behöver hjälp, fan. Jag är själv emot. Ja, vi är på väg. En är som sagt död. Jag vet inte om någon är kvar i torn eller vad. Ta upp den nu, yes. Det är en i gula huset på övervåningen. Basen kommer nu. En kvar. Tog en i gula huset. Gula huset är ensat. En under dig, han är live-markad. Japp, han är under japp. Två stycken. Inne i något jävla litet rum. Men vad i helvete, vad fan har han bytt? Vad fan är det här? Yes! Yes! Så jävla gött, boys! Och där ska det se ut. Och där ska den slipsten dras. Åh, satan. Gött. Jävligt bra, boys. Det är ja, riktigt bra. 30 kul. Fan vad bra. Man sätter på sig masken. Det blir liksom så här... Ljus! Det är lite smådrykt. Vad skönt. Jag tyckte mig satan så bra. Gött. Ja, det vad fan, får man inte säga kills nu? Ja, jag har ju spelat. Ja, där är jag. Gasten 11, jag 9. Fan, vad grymt. Bra.